Vi börjar som vanligt med att titta på hur vår combat readiness ser ut. Och vi har en massa flygplan, för Saab har tillverkat fler åt oss. Det var snällt av Saab. Ja, vi har ju kommit. Vi är ju in the middle of the campaign. Mm. Och förra veckan så sköt vi ner en heck av a lot av bombflyg, så att de har hamnat i listan här. Ser det kul ut. Och vi ökade lite jaktflygs tallyn också med 3 stycken. Mm. Situationen då. Kriget har ju pågått nu i 4 veckor. Och det går väl hyfsat, men det börjar bli lite ansträngt. Vi har inte riktigt kraften att hålla på hur länge som helst. Fienden har ryckt fram och står utanför Uleåborg i östra rikshalvan. Vi har undanvärt hotet mot Nyen, men det är fortfarande hårda strider i Ingemanland. Nere i Livland så avancerar fienderna fram, har tagit Gori, medan på södra sidan är status quo. Vidare så har fienden intagit Bornholm. De fattade nog inte att det var Danmark och inte Sverige. Mm. Men där har Sverige utlovat att komma till dansk hjälp med lite quid pro quo. Och Danmark då har ju naturligtvis tagit upp detta i NATO och beropat artikel 5. Men NATO håller fortfarande på att diskutera inbördes om Bornholm är någonting att bråka om. Men som tack för svensk stöd så har både Sverige och Norge dock engagerat sig på svensk sida i konflikten. Så även om vi inte har NATO så har vi i alla fall dem i ryggen. Ryska amfibiestyrkor har även intagit Slite, vilket kan innebära att vi tappar hela Gotland om det fortsätter. Vilket också innebär att vi har inte riktigt ryggen fri längre. Utan nu förs striden även mot den östra rikshalvan. Och att backup från F17 kan bli svårt om de har grupperat luftvärn på Bornholm och så vidare. Så att det är både plus och minus. Caesar Grön har blivit temporärt förflyttade till Ingemanland. Så vi ska hjälpa till med en push här för att få tillbaks fienden över gränsen. Så vi är inte längre här nere, utan nu är vi här uppe. Mm. Det här är status då nere i vårt AO-Livland. Men där som vi som sagt var inte, utan så här är statusen där vi är nu. Striderna står kring en stad som heter Mineralnye Vody, som har en egen flygplats. Där vi har 2 brigader som pushar. Vi kommer vara baserade på makeup. Uppdraget idag då är att vi ska slå till mot en underhållsbataljon som är grupperad i en skog öster om Mineralnye Vody. Och underhåll är ju ett viktigt mål, för att utan transportmöjligheter så kommer ju deras front försvagas kraftigt. Så vi ska helt enkelt i skydda mörker anflyga och bomba på brytpunkten och sen åka hem och fira att vi har lyckats med ett suveränt bra jobb. ICPC. Eftersom det är mörker så hoppas vi att kunna fånga dem dels sovandes, dels så har de inget allvarligt luftvärn där, utan kanske mest manpads och lite optiskt riktat artilleri. Så att genom att anfalla i mörker så försvårar vi för verkan. Och det här är rutten. Vi startar med Makeup. Flyger till B1. Flyger mot Mineralnye Vody. Och där undviker vi att flyga över flygplatsen, för där står striderna och där kan det finnas luftvärn och allt möjligt. Så vi flyger lite vid sidan av. Vid B2 så forcerar vi. släpper våra bomber, vänder och sticker mot B4 och sen landar vi. ICPC. Så här ser situationen ut i närmare på platsen. Så vi har egna förband. Vi har en stab med eget luftvärn här. Vi har fienden, de beräknas ha eget närluftvärn för anfallsförbanden här. Och de är samgrupperade med luftvärn här, men vi tror att det är såna här typ strelas som bara har optisk sikte. Så stay low, hit hard, get the fuck out. Och vi ska anfalla gruppvis. Så vi flyger, jag fick ju göra lite rokader här för vissa vars närvaro var osäkra, så att jag ville att man skulle vara minst 2 i alla fall. Och man kan ju inte vara mer än 4 i en grupp, så att jag fick köra 3 grupper idag. Så att vi har en gruppchef och då är det tänkt att vi kör planbombning mot brytpunkt, det vill säga radarläget och sen på attackväljaren och nav på skedesväljaren. Och sen så för chefen och er andra som inte leder kan ju ha bara planbombning, vanlig planbombning och så nav och sen bara direktfällning. Så att ni fäller på chefens order helt enkelt. Och vi har 16 bomber med fallskärm. Radiofrekvenserna vi ligger på, vi har respektive gruppsfrekvens finns på special 1. Och sen så har vi AWACS på H. Makeup har skrivit upp vilken den här frekvensen stämmer inte för jag har inte uppdaterat detta. Men det är ju förmodligen AG-knappen funkar förmodligen för makeup. Och det här är ett möjligt lufthot. Men jag tror inte vi kommer att möta något kvalificerat lufthot. RVK-tider och forceringshastighet från brytpunkt 2. Några frågor? 06:00:30 är tiden och hastigheten är 09. Enfield 33. Tanskaya, clear the taxi to runway 4. Är du som taxa, Skippy? Ja, jag taxa. Yes, jag bekräftar fel nummer 05, så det är du. Jag taxar efter dig då, Skippy. Uppfattat. Enfield 22, Tanskaya, clear the taxi to runway 4. Enfield 3... Då så testar vi här. Har bara ett 5. Perfekt. Enfield 23, Tanskaya, clear the taxi to runway 4. Det är mörkt som ingen säck här alltså. Verkligen. Enfield 32, hold position. Ja, Enfield 3 nu är redo för taxa. Starta zon 2. 3, 2. Enfield 3, fyll på bakom mig här då. Enfield 2, ta aktiv bana. Enfield 3-1, hold position. Enfield 3-1, hold position. Enfield 22 och Enfield 23 är lite försenade på grund av att jag taxar ungefär som en äldre gentleman som också deltar i det sjunde. Vi kommer här i mörkret, snart där. ETA 20 sekunder. Jag taxar bort till startsidan av startbanan. Enfield 1 går till kanalen. Starta från 09 va? Enfield 3-1, hold position. Enfield 3-1, hold position. Enfield 3-1, hold position. Enfield 3-1, hold position. Shooter redo. Okej, Enfield 2, lyfta zon 2. Enfield 3-1, hold position. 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 Hotel. Enfield 3-1, hold position. Enfield 3-1, hold position. Okej, Biscuit cirkulerar runt basen tills Airfix kommer tillbaka. Ja, verkligen. Jag vet att du tittar, Glow. All kärlek till dig. Enfield 1. Vi kommer vara Rolex 3 minuter efter tidsschemat över målet, bara så alla vet det. Så att vi inte krockar med någon. 3 minuter efter. Jag säger, du tror inte någon av våra två bomber släppte? Eller, ja, mellan mig och Skippy. Jag har inte sett några detonationer från er sida. Ja, lätt den här nu. Lyser färdlast för er del? Nej. Nej, ja, vad var gång? Enfield 1, passerar bytpunkt 2. QTS. Jag hänger på er om ni vill gå in igen, helt enkelt så. Ja, vi får ta ett nytt varv. Rapportera det på kanal 2 i sådana fall så att de vet att ni går in. Enfield 3, Enfield 2 kommer att ta ett omtag, men det är gott om tid eftersom ni var på brytpunkt 2. Jag håller väl lite bakom, lite högre och försöker avgöra eventuellt hur det har gått med träffbilden. Det är fattat. Säker på er med osäkra debatten. Ja. Tre. 2, 1, release. Varför händer inget dödfall bomben? Jag har ingen lampa. Nej, samma. Får inte släppt. Enfield 1, fältlast återgår till bas. läger ställer ni? Öraryd har jag. En örabomb. Ja, du skulle vara i läger NAV. Det hade jag förut, så testade jag ANF nu, men det hjälpte inte. Ja, okej. Shuru börjar närma sig bingo. Det är uppfattat. Vi stiger på höjd och drar av gasen. Det är samma med mig. Jag börjar också närma mig bingo. Det är uppfattat. Jag har 52% bränsle. Ja, eldledningsradar klockan 1. Kör du begär tillstånd att detachera och sticka hem? Ja, hemma det. Kör du då hemåt B4? Jag testar det. Vi går mot brytpunkt 4. Går du mot brytpunkt 4 eller va? Ja. Jag ska testa dykbomma en gång så får vi se. Ja, det är fattat. Dykbomb inte med fallskärmsbomber, jag säger igen, du får köra CCIP-metoden. Du kan inte dykbomba med fallskärmsbomber, inte effektivt i alla fall. Okej. Så jag kan gå in för en attack själv än vad jag själv vet. Okej, min bränslemätare ligger precis på slipsen. Hur ser din situation ut? Enfield 2 på väg hem. Bränslestatus ligger på någonstans runt 50%. Ja, så det var på fel kanal. Säkert återvända också. Funkar det inte. Uppfattat. Jag körde faktiskt CCIP-bombning. Jag fick köra lite mental gymnastik. Jag har ingen aning om jag träffade målet eller inte. Det kommer bli intressant att veta i efterhand. Jag fick ju inte ens iväg något här. Jävla knepigt. Redovisningsavdelning Marviken fixade det åt oss. Jag blev väldigt nyfiken varför det inte släppte. Shuru har visuellt på fältet, inbound. 15 kilometer bort. Konskaya, Enfield 2-3, inbound. Enfield 2-3, go to alternate. Kvittera Enfield 2-3, den bad dig gå till alternate. Ja, det var så jag sa, men jag vet inte vad det betyder. Enfield 1, det här är Enfield 2. Flygbasen har bett oss gå till alternate. Har vi fått ny information? Frågas kom. Nej, jag har inte hört något om någon alternate. Det var att jag frågade banan speciellt. Konskaya, Enfield 3-1, inbound. Konskaya, Enfield 1-1, inbound. Enfield 3-1, go to alternate. Shurd ligger på varvet, verkar ligga före er. Är det okej om jag bara går in och tar landningen direkt? För mig är det okej. Då går jag in och tar landningen med en gång då. Jag fixar anslutet till LB. Det var inflygning. Så jag fick förlänga innan på landningen. 2 minuter plus. Ansiktsvärden, mörkrestatus. 15. Yes, jag har också 15 nu. Ni har eller väl över 10. Vi landar om du har så mycket. Har du sett hur långt vi åt göra från banan eller? Nej, jag kan inte kolla efter 10. Så jag kan ta till signal så jag går in. 1.3, jag ligger på left circuit, 1000 meter. Så jag kan ta visuell på banan med lång final. Jag finns på final. Sure, har nått marken.